Vet ni vad jag är riktigt jävla trött på? Äldre, privilegierade och, dare I say it, vita män. De slänger ur sig påståenden, gissningar och rena osanningar som de hävdar är fakta. Sen blir de kränkta när man ifrågasätter eller rent av motbevisar deras perfekta tes. Det skrev Muharrem Demirok på Twitter den 29 juli i år. Muharrem är kommunalråd för Centerpartiet i Linköping. Han sitter i Centerpartiets partistyrelse. Han är gruppledare för Centerpartiet i Linköpings kommun. Och han är ordförande för samhällsbyggnadsnämnden. Han skriver vidare på Twitter. Av någon anledning anser de sig ha rätten att slänga ur sig vad som helst utan mothugg. De förväntar sig bara klapp i ryggen för att de säger som det är. Blir de motsagda så är huden så tunn på dem att de nästan omedelbart blir kränkta. Och sen lägger han till. Får de inte precis som de vill så kör de med. Du svarar inte på min fråga. Eller du lyssnar inte. När de verkligen inträngde ett hörn så kör de oftast med. Du kanske skulle pröva att vara lite ödmjuk. Vet ni vad? Jag är trött på att vara ödmjuk. Hör du Muharrem? Jag vet inte vart du kommer ifrån. Du kanske är född i Sverige. Inte vet jag. Jag vet inte vart dina föräldrar kommer ifrån heller. De kanske också är födda i Sverige, även om jag tvivlar. Men vid någon tidpunkt så har du, dina föräldrar, eller allra tidigast deras föräldrar, flyttats till Sverige. Hur ser de flesta svenskar ut? De ser ut ungefär som jag. Och för övrigt, Muharrem, när man tittar på ditt fotografi så ser du ganska vit ut. Kanske inte europeiskt vit, men du är ganska ljus alltså. Om det nu spelar någon roll. Jag tycker inte det spelar någon roll. Men jag tycker att om man flyttar till ett land, om du eller din familj har valt att flytta till ett land som domineras av vita människor, då är det riktigt jävla korkat av dig att komma dragandes med att du är trött på vita män. Om det nu är så hemskt att bo i ett land där de flesta män är vita, vad gör du i Sverige då? Det finns massor av länder du kan bo i istället. Flytta dit. Flytta hem. Flytta vart du vill. Men i Sverige har du ingenting att göra. Och förresten en sak till. Jag bor i Lettland. I Lettland så ser de flesta också ut ungefär som jag. På det stora hela. Och du är inte välkommen här. Bara så du vet. Kommer du hit så tänker jag personligen driva kampanj mot dig. För du ska åka hem. Du ska ut ur Sverige. Du ska ut ur Europa. Åk hem till vilket skithålsland din familj nu kommer ifrån. Som ni valde att lämna för att det var ett skithålsland. Ni kom till Sverige för att Sverige relativt sett var ett bra land. Du kanske skulle ta och visa lite förbannad jävla tacksamhet. Och kan du inte det, då ska du åka hem. Och för övrigt så vill jag tacka Christer på Filippinerna som uppmärksammade mig på din korkade tweet. Och jag har bara en sak att tillägga. Bäste herr Muharrem Demirok från Centerpartiet i Linköping. Åk hem, stick och brinn, dra. Det är vad jag har att säga till dig. Och alla andra som tänker komma dragandes med att de är trötta på vita män eller för den saken skulle vita kvinnor i Sverige, Norge, Lettland, Frankrike, Storbritannien, whatever. Ni kan också ta sticka och brinna och åka hem. Så jag tackar alla som har tittat på min lilla utgjutelse. Jag önskar er en trevlig helg och vi ses i min nästa video.